Jag vet inte om att det var. Det är sista bandet. Så. Tryck. Mm. Härligt! Hur tycker du att första träningen var? Jättebra. Roligt att se alla och träffa alla igen. Och de verkade vara väldigt spelsugna, så det var kul. Kul att vara tillbaka för egen del också. Så att, nej, bara positivt. Sju stycken som börjar här är Jeppe, Mo, Sam, Ian, Filip, Kärko och Acke. Acke, du bestämmer vilka två i mitten. Och så har vi övriga åtta här borta. Där bestämmer Sylvin vilka som börjar. Jag vet illa mig. Kalle, Adam. Jag tror att alla har känner att samlat på oss lite energi och liksom fått liksom, vi har varit ganska tätt med matcher under våren här, så att samla lite ny kraft, ny energi och liksom, komma tillbaka med en större tro på att vi kan göra bra saker i sommar och höst. Andra bollar. Ha med dig i försvarsspelet. Sitter inte vi ihop. Centrera. Släpp inte spel emellan. Vinner bollen, vad ska han göra? Om han inte kan springa. Tappa inte bollen. Nej, tappa inte bollen. Men det är jävligt bra. Men vad... Ja, och då krävs det att vi har val med ögonen. Ja, upp med blicken. Det är alltid som vi brukar säga, att vi fokuserar på vårt arbetssätt och vårat spelsätt. Så att träna bra och effektivisera träningstiden. Göra så bra träningar som vi bara kan för att dels komma väl förberedda fysiskt. Men också att vi kommer in i sommar och höst med rätt liksom, fräschhet och kan prestera så bra som vi vet att vi kan. Bra mål! Här är det rätt, Sam! Det är löpningar!